Av alla mejl som skickades uppskattades cirka 82% vara spam. Ungefär hur många spam skickades det under en dag 2010? Och då går vi och tittar på 2010 då här. Så kan vi avläsa ungefär hur många mejl som skickas. 150 miljarder mejl där. 160, 70, 80 90 200 Så någonstans 188 miljarder mejl. Nu skriver jag inte alla nollor utan jag räknar i miljarder. Och så sen 82% Jag multiplicerar med 0,82. här Så 188 gånger 0,82. Och det är ju då ungefär då 154 miljarder spam Sådär. Ungefär då 154 miljarder spam skickades en dag 2010.